Jag ska ställa en fråga till dig sen. Ja, gör det. Kan jag börja med det? Ja, varsågod. Vem som har gjort, vem som gjorde det första målet här på Gamla Ullevi? Ja, vem fan var det? Ja, vad tror du? Jag kan ge dig en ledtråd. Jo, han gjorde det andra målet också. Gajsare eller? Nej. Bebben? Snickan. Snickan? Ja. Han gjorde det första målet. Är du med nu? Ja, nu är jag med. Det blir för mycket att göra.